Hur hamnade jag här egentligen? När jag var barn var vi alltid ute och reste och mötte människor från andra kulturer. Kanske var det därför som jag tidigt var intresserad av människor. Vad de tyckte och tänkte och hur jag kunde göra deras vardag bättre. Jag hade tidigt en dator och gjorde min egen hemsida. Där la jag upp bilder på mina intressen, innebandy och orientering. Jag är fortfarande fascinerad av mötet mellan människa och teknik. Nu är jag doktor i tjänstedesign. Och min passion att hjälpa människor har fortsatt genom hela livet. Det är nog därför jag har valt att jobba som servicedesigner på Länsförsäkringar.